Uppsala! Vi har visat mycket kärlek denna veckan. Bendina. Det här är 2000-talet och mycket har hänt mig. I Norge är jag svensk, hemma är jag utländsk. Men ni som vet, vet, man vill ju rulla genom livet och endast fördömas av sin fräthet. Så många gånger jag blir stoppad av polisen, fått misstänkta blickar när jag går in i butiken. Och frågan jag möts av om och om igen, igen. Hey, var kommer du från egentligen? Mamma släckte slav och fastnast de var slavar. Nu står jag här, jag tror att jag stannar kvar. För du uppvuxen i det mellanförskapet. Kanske mina barns rötter kommer brygga vid gapet. Och inte sagt med bitterhet, jag snackar verklighet. För den jag är definieras inte av ärlighet. Jag menar verkligen, jag vet min hudfärg är vacker. Precis som våra framtid kanske. Titta snäll, som jag var speciell. Blicken följer varje steg som jag tar här. Vet du, se mig som samhällets fiende. Är det jag som är var misstänkt, misstänkt, misstänkt? Get up off your feet, here it comes. Jag känner mig misstänkt. Det här att man är misstänkt, till motsatsen bevisas. Man känner sig instängd i en fyrkant. 55 länder på 6 kontinenter. Och jag har följt tårar, slagsmål och nagar. När kommer in på klubben, inte kom på fråga. Inga höga vindar ska få släcka min låga. Och skällsord byter ut det nu när jag talar. Avgjud från vakterna på kram och söna. När normalspiketen gav mig slag och törna. Och jag är bara en, men jag skriver för tusen. Och det bygger strukturen, så river vi huset. Vi släpper sorgen fri, vi släpper grinskan också. Våran värld är krig, kan någon ringa doktor? För jag ska upp till toppen, men det är jävligt grann. För jag har varit på botten, så jag är jävligt stark. Ser ni titta snäll, som jag var speciell. Blicken följer varje steg som jag tar här. Vet du, se mig som samhällets fiende. Är det jag som är det var missing? Precis som jag misstänkt. Jag känner mig misstänkt, misstänkt, misstänkt. Precis som jag misstänkt. Är det jag som borde vara? Är det jag som borde vara misstänkt? Ser dig titta snäll, som jag var speciell. Blicken följer varje steg som jag tar här. Vet du, ser mig som samhällets fiende. Timbuktu featuring Beldina. Ni lyssnar på Musikhjälpen i ytterligare 6 minuter och 30 sekunder ish. Tjena Timbuk, hur är läget? Det är bra. Det är gott. Det är så jävla awkward. Kan ni ta det här? Jag tänkte för att Kodjo har ju en magisk förmåga att liksom få mig att bli helt tårögd. Nej. Och nu tänkte jag att du skulle få det till och med innan låten han börjar, så jag blir helt darrig i benen. Nej, men fan, jag det är någonting med de ögonen alltså. Nej, men jag tycker att det är viktigt att credit should be where it's due. Och du har tagit det här programmet till extremt nya höjder. Och, tack broder, ni har tagit det till nya höjder och Uppsala har tagit det till nya höjder alltså. Ja, wow! Jag måste bara säga, och specifikt till Uppsala, världsklassstaden. Ja, ja. Ja, men, Uppsala grymma. Allt som ni har utsatts för, allt det här, du vet, när jag pratar med er, när jag tvingar er att göra grejer, när jag aktiverar er, jag har snott er från honom. Så de gångerna när jag stått där, bara shit, jag har ont i vaden, jag pallar inte mer. Ni kan tacka Jason eller Timbuktu för det. Så att, men det har varit en skitfet resa, och har du kunnat följa oss? Jag har tittat massor på er. Jag måste fråga, hur känner ni? Ni har gjort ett fenomenalt jobb. Alltså otroligt. Så att jag har väldigt lätt för att bli tårögd, och det har blivit flera gånger när jag har lyssnat på er i veckan.
Det är därför jag tycker också det, liksom, det som ni strax ska vara med om när ni nu får komma ut, det är ju också det mest liksom, emotionella ögonblicket i Musikhjälpen. När det kanske lite börjar gå upp för er hur mycket som har hänt under de här 6 dygnen och hur mycket kärlek Sverige, Uppsala har visat varandra och er och som har liksom kanaliserats genom er ut till så många människor som man träffar också när man är ute i landet som tittar på Musikhjälpen, håller på med olika projekt och insamlingar och grannlag och liksom i hela detta landet. Och det är liksom, detta är högkvarteret för hela den grejen. Det är otroligt mäktigt. Nu blir det väldigt tyst. Hur mår ni i Uppsala? Mår ni bra? Fint. Sådär, då landar vi igen liksom. Okej, så höjdpunkt... Men hur känner du, Kodjo? Jag tycker att det är skitkonstigt, men jag tycker det var skitkonstigt förra året också. Jag vet. Men det är ju brutalt det här hela. Man vet ju att man... Jag fattar också att det kommer hända sjukt mycket med en. Man håller ändå igen. Man släpper ju fram alla känslor. Alla kommer ju hela tiden, men... Någonstans håller man igen, för det är någonting viktigare man måste få fram. Så att det går liksom inte att bara hela tiden bryta ihop. För det hade man gjort om man hade tänkt på vad det egentligen handlar om. Liksom. Så att, herregud, jag vet inte vad vi har gett oss in i. Det är det nu kommer. Nej, men jag vet inte. Jag kan känna någonstans att det intressanta för mig i det här är att jag pratade med Gina om det. Att så här, skillnaden för mig i det här är att jag har gjort det förut. Men det är fortfarande nytt för mig. Uppsala är en ny stad för mig. Allt det här, jag har upplevt så många sjuka, konstiga saker. Men framförallt så har jag tyckt att det varit så jävla häftigt att se eran resa. Som jag nämnde när jag på det sist, att det liksom varit skithäftigt att liksom träffa de här två superfantastiska artisterna. Men det varit ännu coolare att lära känna personerna bakom. Mm. Och jag tror att det är det som Sverige har attraherats av. Det är det som Sverige har tänt till på. Det är det som Sverige har lystrat till. Det är det som har fått Sverige att gråta, att skratta, att vara med och engagera sig. När ni undrar liksom vad grejen är, så är det inte låtarna ni gör, det är inte liksom sättet ni för på scen, utan det är människorna som ni faktiskt är som drar fram det bästa och som motiverar och som peppar folk. Och det har varit skithäftigt, as, otroligt coolt och gör mig otroligt ödmjuk att bara få se det här och få ta del av det. Och jag tackar så hemskt mycket för att jag har fått göra den här resan med er. Tack själv. Det är väldigt fint alltså. Men Jason, alltså, det är det jag säger, det är de här ögonen liksom. Men Jason, du som har gjort det ändå flera år i rad också. Vad har liksom fått dig att känna att du ger dig in i det igen? För det är en omtumlande grej att vara här och känna att man har ändå ett coachansvar. Vad gör att du engagerar dig? Det här är det roligaste projektet man kan jobba med i Sverige. Tycker jag. Att ha ens fått vara med i Musikhjälpen känns som en sån otrolig ära. Jag tror det liksom kommer landa i er kanske senare ikväll, kanske imorgon bitti, så kommer ni ändå kunna känna att shit, jag var med och gjorde det här. Det är en asmäktig känsla. För er tre kan jag tänka mig speciellt, och för de 100 plus människorna som har jobbat dygnet runt här bakom scenen. Och för alla som har varit... Alltså jag har ju tittat mycket på Musikhjälpen och man lägger märke till att det har stått folk utanför buren vid alla jäkla dygnet tider runt på dygnet. Stått människor alltså. Där ute. Det är så otroligt mycket som har hållit oss sällskap. Alltså. Vilken tid på dygnet det har varit. Nej, det är faktiskt Uppsala ska ha en stor, stor eloge och mycket respekt för hur de har burit upp Musikhjälpen 2014. Alltså. Men om de har gjort det med den äran, så det har varit helt sjukt och... Vi vet aldrig om det blir en till omgång. Vi vet aldrig om det är sista. Men jag tror också att det är något som är det som är jävligt viktigt att komma ihåg. Att så här, även om det är slut på resan nu om mindre än en minut, så kom ihåg vad vi har åstadkommit. Kom ihåg vad vi har gjort. Kom ihåg den här känslan som vi alla har delat. Kom ihåg när vi stod här och hoppade och höll på att skaka ner hela jävla huset. Kom ihåg att vi som svenskar behöver inte vara så som vi alltid har varit, utan det är okej om vi utvecklas. Det är okej om vi håller om varandra. Det är okej om vi hälsar på varandra då, även fast vi inte känner varandra. Och framförallt så är det även också okej om vi vill vara med och förändra världen. Det är okej att tro på dig själv. Sverige är nytt. Vi fortsätter kampen långt bortom burens nedkonstruktion. Vi fortsätter den hela tiden. Vi måste våga fortsätta den hela tiden. För om inte vi vill utvecklas idag, så kommer det inte ske någon utveckling imorgon. Och med de orden, Jason Diakité, Timbuktu, så bad du våra... tittare och lyssnare att välja en låt. Och vad är det för just låt det. Som vi ska få höra? De valde en låt som heter Annie Leibovitz. Så att det är den vi ska köra.
Vad betyder den låten för dig? Ja, men det är en låt som jag gillar väldigt mycket och är väldigt glad över. Jag tyckte faktiskt när jag höll på att spela in min förra platta att plattan blev lite för liksom tung och lite för allvarlig. Jag saknade att ha någon så här glad låt. Så jag ringde mina kompisar Oscar och Jens och så bestämde vi oss för att vi måste göra snart ett. För snart 144 timmar sen så stod jag här på Stora torget i Uppsala. Och då handlade det om att släppa in Musikhjälpens tre programledare, Kodjo, Linnea och Petter, in i glasburen. Sen dess så har jag själv stått ute på torget, andats frisk luft, ätit lite muffins. De har varit där inne och sänt dygnet runt direkt sen tv och radio för att mobilisera Sverige i kampen mot spridningen av HIV. Nu ska vi tillbaka in i glasburen för att få följa de sista minuterna av Musikhjälpen innan de får komma ut och andas lite. Varenda skolfoto satt med skit i knän. Men det har varit, minns du allt som varit? Känslorna finns kvar, var det säkert legendariskt. Bilden lite suddig, fokusen var skakig. Men vi kan föreviga detta med en fotografisk. Hey, det här är livet visst. Men det vi ser som i sinnetid. Men om jag var en i liv och vitt. Så kanske jag kunde, kanske jag kunde, kanske kommer. Med framtid i sikte. Varenda huvudrunde inte visar vart jag ville närma. Se tillbaka, ser vi ju bara glädje. Vi passar aldrig på att skjuta sojan alldeles vägen. Så vi är aldrig sida, har man ringande hyter. Ingenting var nödigt, kärleken var riktigt. Fan, nu kom jag av mig alltså. Det är galet. Jag vet inte vad jag ska säga. Uppsala. Jag ser det som jag ser det. Musikhjälpen är det. Här i glasburen TV. Här är vi TV. Det här är livet visst. Men vi vill se det som vi ser det TV. Men om jag var en i liv och vet. Så kanske jag kunde, kanske jag kunde, kanske komma. Det var kort så. Kanske jag kunde, kanske jag kunde. Blicken. Musikhjälpen. Tänk om en liten del försvinner. Varje gång vi tar bilder. Tänk om våra gigabyte inte rimmer hela minnet. Så vi lägger något filter på alla våra foton. Fast inget av det som hände såg ut som det blev på korten. Så vi fortsätter bara ta många skott. Ja, ingenting ska få komma bort. Jag låter kameran få jobba hårt. Innan vi försvinner ska vi fånga oss. Uppsala 2014. One and only Jason Diakitea Timbuktu. What? Högre! Mer, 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 mer!
Hjälp oss att stoppa spridningen av HIV. Musik, rädda liv. P3.